Tjo! Hoppas det är riktigt bra, Vlad här. Idag är jag tillbaka med ännu en till video. Wow, det har knappt gått en vecka. Vad händer? I'm back on track, okej? Okay? Fan, ni såg förra videon, då vet ni att den här videon är min första date med... Vänta lite grann. Har du sett den video jag släppte förra veckan? Där jag gick runt på stan med en asfeta fish och letar efter en flickvän. Så i dagens video så kommer jag ta mig ut på Stockholms gator och göra det absolut pinsammaste som jag någonsin har gjort. Hej, flickvän söks. Försöka hitta en flickvän. För om du inte har sett den här videon, då måste du se den videon. Det är typ som att hoppa in i mitten av en serie. Så har du inte sett den så finns det en länk nere i beskrivningen. Kolla på den videon först och kom tillbaka hit sen. Okej. Okay. Nämen, är du tillbaka redan? All right, då kör vi. Den här videon är alltså min första date med Amanda. Den spontana tjejen som kysste mig. Ska jag ta den in? Nej men hallå, nej men... Förstår ni? Your boy's getting it! Nej men Sanja, jag trodde att första dejten skulle vara så här, en dag. Men vi hade fett kul ihop och det är fett med content. Det här är 2 dagars vlogg. Men den här videon var filmat för en månad sedan. Så ifall saker inte riktigt stämmer eller så, då vet ni. Och innan vi kör igång, stort tack för alla likes, kommentarer, att ni snackar med mig. Jag ser er alla, jag likar så många kommentarer som jag bara ser. Jag uppskattar verkligen er. Så tack för att ni är här, njut av videon. Sista lilla detaljen. Glöm inte upp. Nu kör vi. Oh my god, fick glassen, 2 sista, wow, ni är fett grymma. Bump it up, bump it up. Bump it up. Så kan man vinna en glass. Bump it up, bump it up, bump it up. Hur många blir det? Jag vet inte, hur många? 2 till, 2 till. Okej, okay. Okay, så. Jag skojar sista, så okej, okay, tack. Okej. Okay. Det är det, tack som fan hörni. Ha en fet sommar, är det bra? Wow, vad schyssa. Fick glassen alltså. Det är amazing. Wow, alltså hörni, det var så länge sedan jag var i stan. Det är så mycket liv här. Det är så mycket som händer, det är fett nice. Folk verkar må bra, det är lite musik. Om jag hör musik, jag bara, ej, vad händer? Så det är full feeling här. Kom ut i stan hörni, sitt inte hemma. Gå ut och gör något. Eller sitt hemma och gamea, det är också lika bra. Så länge du har det bra. Det är såhär, när mamma bara, du måste gå och leka ute. Ta dig med i datorn ut. God damn. Damn, kolla utsikten. Alltså, är inte Stockholm vackert? Men nu ska vi möta upp några vänner och kolla på fotboll. För de flesta vet att Sverige åkte med Danmark, kör. Och sa det här, hon är helt maxad. Yeah, you ready girl, come on. Vad kommer du göra ifall ni förlorar då? Det gör vi inte. Ja, alltså, jag tror de inte. Jag tror det. Sara är dansk och hon hejar verkligen på Danmark. Obviously för att hon är dansk. Jag tänker varje gång... Vad heter andra landet? Varje gång Tjeckien gör mål så ska jag göra värsta grejen och så blir det så... Way, Tjeckien! Danmark! Danmark! Check it, yes! Check it, yes! Hon kommer att mörda mig sen nu. Holy shit, alltså. Jag vill leva, jag är ganska ung, så jag har inte saker att uppleva. Det var fett kul, vi fortsätter att hänga lite med vänner och sen drog vi på restaurang. Det där var fett good times. Den servitören var världens skönaste. Man baxar vår så här plastblomma från bordet som vi körde bara flytt med. Men ja, vi käkade god mat och vi hade det nice. Sen fick vi tillbaka blomman och ja, vad tror ni kommer hända då? Jo, vi kommer fortsätta med. Och han har flytt med blomman och ja, han hatar sitt liv just nu. Allt som aldrig var fett nice och på vägen hem så mötte vi några boys. Och så här gick det till. Om jag tar dig i basket får du köra en bil eller? Ja, kom. Kommer du ta mig? Kom. Vart kör man? Har man en hud? Han kom här brorsan, här brorsan. Det är inte hud här brorsan. Hallå, går det bra? Nej bror. Så här eller? Ja, exakt. Jalla grabbar, vi ses. Jalla. All right, jag chillar här med Berga boysen. Kolla alla dem. Står där runt. Tjo. Han bara, min polare en Porsche. Han bara, vill du köra drag race? 100% jag ska köra drag race med min Tesla. Det här är performance, baby. Det här är no joke. Deras bilar kanske låter bättre, men den här kör väldigt fort. Just nu ska vi köra drag race med den här. Det är en Volvo. Är det du som kör? Ja. Vad heter du? Laban. Laban? Berätta om din bil då. Ja, det är ju då en 944 från 92. Oof. Med en pigg FB 130. Ska du köra drag eller? Ja. Någon får räkna ner. Jag ser inte honom. Vad händer? Jag höll halvklart bara. Ja, du gjorde det? Vi ville att du skulle vinna. Ja, liksom. Oh, boys. Ni är tunga. Bra race. Nej, sorry. Porsche kom inte. Den har sålt den till. Den har sålt den igår. Ah, jag ska verkligen framåt och köra mot den. Men vi kom igång igen. Och istället för att dra hem så tog vi och dansa. Jag var nog 60 mil och det är så högt att dö när du kommer till stan. Men... Det var...
tummen upp. Fett synd att den dog, annars hade vi skapat show där. Men sen drog vi till Maxi. Vi mötte på ett par vars barn älskade att kolla på mina videos. Så de bad mig göra en videohälsning. Och det är klart jag ställer upp. Men vad heter du då? Caspian och Milo. Hej Caspian och Nilo, jag står med mamma. Hon är så trevlig. Följ era drömmar, för det är det viktigaste. Vi var i fett bra mood, så vi började fråga runt folk om deras sjukaste historier. Hallå, har ni en sjuk story för oss? Ja, ja, berätta. Jag drog så jävla mycket l- och sen gick jag och en jävla baby här i gatuhörnet. Nej, det är det. Var det ikväll eller? Ja. Är det sant? Vad hamnar det på din YouTube eller? Nej. Ja. Vadå nej. Ja, han har massa historier. Har här. Du en sjuk story? I'm gonna pass out very soon. God morgon, gang, gang. Jag vaknade precis i stan. Fett good times dag ute just nu. Man vill nästan dra en sån här good times som förr i tiden. Men jag blev blygare. Oh my god. Krukus time, what the hell is on? Wow. Alltså vibesen i stan är så amazing just nu. Vi har bästa tiderna och vi kommer käka här. Det är Akai Bowl. Fredrik och Melina, tack för att ni har inspirerat mig till att äta mer frukter. Men burgaren igår var också jävligt cool. Alltså det här var så gott. Du får inte svära längre på kanal. Det var så himla gott. Kolla, vi köpte bullar. Jag tänkte att vi ska käka bullar också på det här. Men alltså efter att ha käkat det här. Pappa stannar och den bara, oh hell no boy. Så jag sitter här och försöker typ smälta ner den maten. Jag bara, extra protein tack. För musklerna växer inte på träd. Varför är det så kul? Det är hard work varje dag. Jag jobbar hårt för det här, okej? Okay? Så vill någon ha bullar så får ni jättegärna hämta dem. Jag lämnar dem exakt här. Exakt här, vi sitter på Mahalo. Kom och hämta bullar på Mahalo. Varsågod, jag hoppas att de är kvar här. Sen drog vi tillbaka och bara softade, dansade, hade good times. Och sen skulle möta min mamma. Så jag tänkte, hej, Amanda får följa med på vår första dejt. Mamma köpte nya sandaler. Jag tycker att de ser ut som en turkisk soffa. Nej. Kolla. Det här är en turkisk soffa. De är superbekväma. Ja, nej, ja, exakt, det är turkiska soffor också. Gillar du dem? Jättemycket. Det är det viktigaste. Oh wow, damn. Men, kostar de mycket? Kanske en turkisk soffa kostar mindre än dem. Jag känner sig som en turkisk soffa. Det är så skön ut. I like it a lot. 100%. Det här är bra. Approved. Oh, vi hamnade på en brygga. Djurgården. Det här är så coolt. Jag har aldrig sett det här. Där kan man se Gröna Lund. Där kan man se Amanda. Där kan man inte längre se solnedgången. Vi missade det precis. Wow. Det här är good times. Riktigt nice good times då. De har den bästa platsen just nu. Japp, det här är det hörni. Det här är hemligheten. Solnedgångar. Det är nice. Hej yo vloggen. Vi är på Mall Scandinavia. Vi ska köra gaming. För att Amanda sa att hon är skitbra på gaming. Hon kommer ta mig. Jag kommer ta alla dagar. Ja, men det kommer inte ta mig. Passant. Jag kommer ta dig. Vi kör alla bilderna. Jag kommer inte förlora. Oh my god. Det här är tournament of the year. Ni alla längtat efter det. Nu är det här. Det känns superdifficult. Okej, vi kör. All right. Det är superdifficult hörni. Jag lät henne. Försök inte. Okej, nu ska vi köra motorcyklar. Jag har aldrig kört den här, men det här ser asnice. Och den vibrerar när man sitter på den. Vad tycker du? Visst är den nice? Du känner det? Jag kan ingenting om motorcyklar, men jag ska ta en Ducati. För min farsa har en Ducati, så jag tänker att om han haft en Ducati, då ska jag också ha en Ducati. Jag tror inte vi ska trycka. Jag har ingen aning om vad jag gör här. Jag är så fokuserad i stället. Det är sämst för det här. Det här sök, så det var inte kul. Vi behöver köra mer, men för det så måste vi fylla på kortet. Men när jag kom fram till personalen så fick jag det här. Hon bara, jag har en kort som du kan få, så du kan få vårt så här Mastercard. Det här kortet kan man använda till allt. Hon bara, du måste komma tillbaka med det. Jag bara, jag lovar, men kolla. Alltså om det funkar här. Abo! Hon ljög! Det funkar inte på de här. Vad är det här där? Det här är inget Mastercard. Sista utmaningen för idag i basket. Har du gått på basket? Ja, men jag var typ 10. Vi körde två games. Hon vann Mario Kart. Jag vann motorcykeln. Vi ska köra tredje, vilket är basketboll.
Vi har gått på basket. Det har inte jag. Det här kommer vara kul. Final round. Fight. Nu kör vi. Det här spelet är avgörande. Den som vinner här tar hem vinsten. What? Okej, nu ska vi se. Okej. Va? What? Tycker inte jag vinna? Jag är inte bokad. Fy fan vad dålig det var. Vi kan inte hitta min bil. Jag har gått runt här i typ en kvart, 20. Vart är vi här? Det är orange. Det är orange. Här är det orange. Mm-hmm. We got the D. Vi ska till B. Från D till P. När du får D, då måste du P efter då. Det är bra för jag. Okay. Hello, where the my car? The D? We got the D. Nej, nej, kolla, vi ska här. Kom. Jag kan där. Nej, alltså jag är helt lossa, så jag hade helt fel. Sup, gang? Okej, det här kan vara rätt. Jag känner det på mig. Det här ser fett fel ut. Lost i Skandinavien. Vi ska använda våra hjärnor och sen ses vi snart. Oh my god, lycka. Efter en halvtimme sökande så är vi egentligen här. Gå är bra. Jag har 5000 gå idag. Hur många gå har du? Vi har gått lycka mycket. All right, men nu drar vi. Nu ska vi inte gå längre, nu ska vi åka. Och vi drog och dansade lite till, för det är nice. Och det här skulle vara den perfekta avslutningen på kvällen. Men så hände det här. Oh my god, alltså vad är det här? Driver du med mig? Blätt fucking Tesla. Ja, det är kört. Fan. Vi var fast mitt ute i ingenstans. Och klockan var 5 på morgonen. Är det verkligen så dejten kommer sluta? Fan. Alltså det är ju jävligt kul att man kan sitta och spela. Men samtidigt, bergbilden här. Woohoo! Hell yeah! Woohoo. Visst, alla kan ha otur. Men vi fick jäkla tur med bergaren. Han är så jävla klockren. Jag har kört en Tesla. Och jag vet vilket jävla tryck det är de här. Jag vet inte exakt vilket jävla tryck. Du bara petar lite på gasen. Det gör det. Jag håller helt med. Spela bara borta. Japp, det. Han har helt rätt alltså. Oh, fy fan vad det låter. Bor du någonstans? Fan, tar du hem därifrån då? Tänk ifall jag kunde swisha dig. Och med det så var natten räddad. Ja, då satt vi här. Hej, hej. Hur så du trodde att första riten skulle vara? Ja, det var ungefär. Kvart i fem på en torsdag. Så vad skulle du betygsätta den här dejten då? 8 av 10. Basketbollar. Vad skulle du göra en 10 av 10? Vad den skulle behövas? Ja. Att jag får gå på toaletten. Man kan få sitta och spela spel. Home sweet home. My heart sees what I've got. Du, kunde du gå ner på gatan eller? Ja, klart jag kan. Ja. Visa upp det där. Jag är för fan inte ens uppvärmd. Nej. Oj, jävlar. I satan. Hur gammal är du? 51. Du är ju king alltså. Kostar inte modell 3 typ 1,2 eller något sånt? Den kostar 700. Köpa en bil för 700 och så behandlar du den så här. Förlåt. Fan, skäms du? Jo, det gör varje dag. Och det är det för den här videon. Tack så jättemycket för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera och skicka länken till en polare. Alltså riktig bror om du gör det. Vi har faktiskt filmat en till video där vi bygger en koja inomhus. Så har inte du sett den så finns det en länk nere i beskrivningen. Hej då!